Du tittar just nu på bara jag och mitt piano. Och du vet vad du ska göra. Välkommen. Veckans artist, det blir en repris. Brenda Lee. Och jag tänkte göra en låt som heter As Usual. Och som spelades mycket på dansbanorna. Efter att Striplers hade gjort en svensk version av den låten. Och då hette den Som vanligt. Här kommer As Usual. Varsågoda.